här i Fatbursparken på Södermalm i centrala Stockholm samlades idag knappt 1000 personer för att gå den årliga zombie-walken. Varför gör man så här? Det är så riktigt kul att klä ut sig. Det är kul att spöka ut. Det är kul att komma i karaktärer. Det engagerar massor av människor. Och det behöver inte vara mer än att det är roligt. Vi har absolut ingen så här politisk agenda eller ideologiskt syfte över det hela. Utan vi gör det här för att det är riktigt roligt att spöka och samlas en större klunga folk. Liksom. Det brukar komma en fråga, vad demonstrerar ni mot? Och den är väldigt svår att svara på, speciellt om man är i karaktär och bara kan säga brains som zombie. Varför går man den här zombiewalken och klär ut sig och har blod hängande? Det måste vara delvis att man är intresserad av att klä ut sig till en zombie. Och så är det en ganska kul grej, liksom zombieapokalyps i stan. Att en dag om året få gå omkring på stan och dregla och vara blodig och bära sig åt, och det är helt okej. Okay. Så. Hur tog du dig hit då? Tunnelbana. Och du kunde göra det helt utan att få några blickar eller? Nej. Vissa blir så här, och vissa tycker att det är jätteroligt. Men nu börjar det bli så känt också, så många förstår att det är zombie walk på gång. Alltså vi såg det på Facebook. Det var ett jättestort event där. Så att vi tyckte att det var en jättekul idé. Jag var här förra året också. Och det var hur roligt som helst. Det är liksom en sammanhållning. Det är kul att se folk har klätt ut sig, sminkat sig. Det är flera som har förberett sig nästan ett helt år på vissa outfits. De har ju hur schyssta outfits och ja, men allting, det är helheten, hela eventet är jättekul.